Sjunger vi julsalmen framför andra, Stilla natt. Komponerad av Franz Gruber i den lilla byn Obensdorf utanför Salzburg. Och fortfarande går det särskilda tåg just från Salzburg till den här byn kring jul, där pilgrimer vallfärdar för att få fira mässa i Stilla nattskapellet och få sjunga den älskade salmen Stilla natt. Oh.
Adeste fideles, dagen är kommen. En fantastisk julsalm. Och vi sjunger nu tillsammans tre verser, 1, 4 och 5. Och i vers 2 så finns det en vacker överstämma för sopranerna. Så ni får gärna sjunga ut tillsammans med oss. Och jag tycker också att ni ska njuta och lyssna på det vackra orgelspelet på våran egen katedralorgel här i Sankt Eskils kyrkan.